Ja, men tjena tjena kompisar, välkomna så jättemycket till New Trains in World video. Vi ska köra en liten passagerarservice här. Bara klonka igång de här tre också. Som inte alla funkar med H-knappen. Så där, PCB SIFA är igång. Den där är igång. Så ska vi dra ner den här, vi har ju bara en vagn vet du. Den är på tok för stark annars. Vi sätter den på 80% istället för 100. Det är ju fortågiska axeln när speed sätter igång. Och sen är vi faktiskt redo för att köra. Vi ska faktiskt inte ens släppa på några passagerare här. Utan det är redan gjort och klart. Så där då. Och en grej till. Så där. Borde funka. Nu kör vi. Så det här tåget har ganska galen acceleration med... släpper upp oss ur restrictive. Sätter på wipers. Så där. Nu kan inte nödbromsen gå för vi ur i början om man står från stillastående så när man byter cab och så där startar tåget så kör man fortare än 45 går nödbromsen om man inte släpper upp sig ur restrictive monitoring. Så där ja. Jag skulle vilja köra en godsrunda här någon gång också vet du kompis. Det är by the way 40 för signalen där som visar en grön och en gul där. Det betyder att det är 40 egentligen. Förmodligen på grund av den här växeln som dök upp. Och nu är det 40 indeed. Jag skulle vilja köra en godsrunda här någon gång vet du kompis. Men grejen är, jag är inte riktigt bekväm med PCB 70 än vet du. PCB M heter det egentligen. För att jag är så jävla klantig med restricted mode. För jag kör ofta över 70 då så att nödbromsen går vet du. För jag är inte van vet du. Nu kan vi köra upp i. Men nu kör vi passagerarläge och det innebär att det är andra hastighetsgränser som gäller vid restrictive. Så det är bara att köra på. Hur är läget med dig idag kompis? Hoppas att läget är absolut strålande med dig i alla fall. Vi ska köra lite tåg här och ha det trevligt helt enkelt. Väldigt fin rutt, väldigt trevlig rutt. Väldigt trevligt indeed. Nästa station är om 8,4 km då. SIFA. Jag är faktiskt här en rutt som jag haft väldigt trevligt med hittills här ett talet måste jag säga. Faktiskt varit väldigt trevligt. Väldigt kul indeed. Väldigt vackert och det har varit kul att köra gods också. Även om jag har fått åtskilja nödstopp med godståg för jag är fan inte van vid PCB 70 vet du. Man är så van vid att det är 85 som man inte får köra fortare när man hamnar i strikt monitoring men så blir det... så blir det... Dammit, jag trycker åt fel håll. Så blir det 70 istället, vet du. Så jag måste bara bli lite vanare vid det först. Jag stannar vid röda, inte varit några problem ändå. Men du ser en väldigt vacker rutt det här i alla fall, måste jag säga. Den är väldigt vacker, väldigt trevligt. Det här tåget är väldigt trevligt också. Det är ganska lätt att köra också eftersom att det är automatisk speedset och hela köret. Nu blir det 120 här. Åh, tack för achievement. Kan vi öka här. Flytta musen här också ur vägen. Högsta hastigheten på den här rutten är 120 km i timmen så att det är inte världens snabbaste rutt precis som man säger så. Men den är trevlig och kul. Det behöver inte alltid gå så förbaskat fort vet du. Även om det är kul, det är ju alltid kul att köra fort alltså. Don't get me wrong men det behöver inte alltid vara de snabbaste rutterna för att det ska vara kul liksom. I den här videon så åker vi inte igenom hela rutten utan det är en del av rutten. En ganska krokig rutt det här också måste jag säga.
Väldigt, väldigt vackert. Och idag kör vi lite regnväder och grejer. Det är trevligt också faktiskt. Grönt. Kan vi förvänta oss vid nästa signal? Nästa huvudsignal? Nej, man får dra ner den här accelerationsgrunkan lite grann när man bara kör med en vagn, alltså, för att det blir så jävla häftigt så att dess tåget kör ju uteslutande med speedset och eller vad heter det, AFB heter det väl på tyska, och det här tåget accelererar så jävla kraftigt så det accelererar över hastighetsgränsen om man inte drar ner speedset lite grann, eller accelerationsgrunkan, ja, någonting. Det är ju trevligt. Ett chill spel alltså, man mår bra utav det tycker jag. Det är lätt att köra, bra att köra om man är trött och sådär också. Sju och en halv kilometer kvar till nästa stopp. Eller vårt första stopp snarare. Där. Bara gröna och fina signaler. Fast det är väl det typ varenda service mode på den här rutten. Jag har inte varit med om så mycket röda signaler än precis. Däremot finns det ju andra krångelsignaler som man kan vara med om i service mode. Och inte minst så får man ju syssla med PZB när man stöter på hastighetssänkningar, grejer, så stora hastighetssänkningar, och där fick vi möte. Då hamnar man ju i restricted mode också. Och sen I do believe att det brukar vara röda signaler när man åker till slutstation också, så där får vi också känna på PZB. Här ligger något sorts pappersbruk kanske, en massa spån som ligger här ser det ut som, eller också är det jord eller vad fan det är. Det är snart 100. Då lär vi ju inte få någon PZB-varning dock, eftersom att det inte är under 80. Och då spelar inte PZB så stor roll, eftersom att PZB slår till nödbromsen om man kör fortare än 85. När 1000 Hz monitoring är igång. Alltså när den gula lampan lyser. Två komma två kilometer kvar och efter det kommer hastighetssänkningen någon gång där. Nu ska vi se, har vi någon varning för någonting här? Varning för 100. Däremot tror jag inte att den var laddad, den magneten. Det betyder att det kommer bli 100 vid nästa huvudsignal. Och då litar vi på det. Även om det inte står på HUDen, det borde göra det, men det gör det inte i Train Sim World ordentligt, utan det står från och med själva faran istället för från och med signalen. Men i verkligheten så skulle ändringarna ske från signalen. Här kommer den till varning här. Det där är varning för 40 här faktiskt. Så nu får vi sänka rejält här. Då måste vi ner under 85 här först och främst.
Sådär, nu kan inte nödbromsen gå. Sen ska vi även göra oss redo på stationsstopp här förstås. Kan vi släppa upp AFB helt. Usch, blir lite mycket att tänka på ibland, som blir lite snurrig nästan. Därför PCLB kan, även om det kan vara kul, så kan det också vara stressande ibland, för det kan vara så jäkla rörigt. Nu ska vi se, ska vi stanna här. Står kanske lite fel, men det gör inte så mycket. Så där ja. Låser vi upp vänster. Så där ja. Och så kan vi ta och släppa ut restrictive här också. Så där. Och då kan vi faktiskt resa lite på oss en stund och gå ut och snoka här på stationen en stund. Ja, det är så lätt hänt att man gör någonting fel med PCB, och även tyska tågförare i verkligheten gör ofta fel med PCB. Jag har faktiskt sett ett antal lokförarfilmer från Tyskland med lokförare som gör fel med PCB och får nödstopp för att det är så lätt hänt, va. Det är så mycket man måste tänka på hela tiden, och så stänger vi dörren här. Och så stänger vi dörren. Var sitter den? Här sitter dörren. Där. Och så slår vi oss ner. Och då är vi nästan redo att åka igen. Sådär, lock. Okej. Jag är så ovan vid bromsarna, vet du. I detta spel. Sådär, nu kör vi. Då ska vi gasa upp i... Nu ska vi se, vi har en varning här för 40 till att börja med, så att det måste vi ju tänka på. Den påminnelsesignal sitter ingen magnet där, så då bör vi inte behöva trycka på knowledge. Och sen kommer det även bli 100 här sen. Här sitter ju en grön-gul signal utan någon tilläggsskylt och jävla sprak där alltså. Och det betyder att det borde vara 40 här nu då. Och som ni ser så återigen, det är ju inte märkt på HUD:en, utan det brukar dyka upp på självaste faran om det finns någon fara. Det förväntar jag mig att det gör. Men i verkligheten så är det från de här själva signalen så gäller den nya hastighetsgränsen. Så det är bara att lita på det helt enkelt. I Train Simulator är detta faktiskt korrekt simulerat. Vilket gjort att många förvirrade spelare fått mycket minuspoäng tyvärr. Och ja, det suger om man inte har koll på det riktigt. Och det kan man inte ha från början. Det är helt omöjligt om man inte läser på en jävla guide först. Här blev det faktiskt inte 40, utan det vart någonting helt annat. Vad fan blev det? Det är svårt att se till och med. Ja, ja. Så kanske vi kan gasa på här hur som helst. Men vi måste vara beredda på att det blir 90 här alldeles strax också. Jag tror det där var själva faran helt enkelt. Det borde suttit en tilläggstavla där som sa 90 dock. Här sitter en till sån där jävla. Står någon tillägg här då? Nej, gör det inte. Då är det bara att lita på 41 då. Får jag faktiskt dra på bromsen här. Jag orkar inte bromsa riktigt med elbromsen. Det är bara att lita på det. Men det är väldigt förvirrande att det inte är märkt på HUD:en ordentligt. Det är det faktiskt. Det är indeed väldigt förvirrande. Släppa upp. Nej, för det som en sån här gulgrön signal betyder, om det inte är någon tilläggstavla med en siffra på, är att det blir 40. Antingen det eller 60, men jag tror det är 40 nämligen, och det är bättre att vara säker.
Och där är en påminnelseskylt. Och här är självaste signalen då. Och ja, det kommer bli 40. Nu är det faktiskt utmärkt på hadden här till och med. Åh jävlar, ingen hand på tangentbordet. Kul. Sen kan det hända att vi var lite tidiga på att sänka farten också. Det kan det göra, men det är skitsamma. Det behöver inte alltid vara helt perfekt. Här åker jag med en växel. Så se, här blev det faktiskt 40. Men det är bra förvirrande att det inte är märkt ordentligt på hadden som det ska. Det gör en ibland så att man funderar på om man ska lita på saker och ting eller inte. Otroligt fin rutt här. Här är lite fyrspåret, det är till och med femspåret här ett litet tag, vilket är ganska coolt. Jaha, en varning för rött här då helt enkelt. Interesting, väldigt interesting. Ska vi trycka här. Nu är vi inne i restrictive mode. Men nödbromsen kan inte gå för oss när vi är under 45. Det kan ju faktiskt hända att det här straight out är sista stoppet för den här rutten. Eller det här servicen. Det kan vara därför vi stötte på en gul där nu. Åker vi igenom en växel här. Så, vi ska stå där borta om 350 meter. Kommer vi rullandes. Ja, bara lite sena, men det får gå faktiskt. Det gör inte så mycket. Här kommer vi. Nu är vi inne i 500 Hz monitoring här. Släpper upp AFB:n helt här nu. Drar på bromsen ganska hårt faktiskt. Släpper vi upp lite mer. Ah, så där är det perfekt. Unlock left. Så där ja. Lassar på passagerare här. Här var ju riktigt trevligt. Det var riktigt trevligt faktiskt. Här är kul. Kan gå ut och kika. Jävlar vad den ryckte upp den här dörren. Låter definitivt mer här ute än vad det gör där inne. Det är fint tåg också säger jag bara. Kan man ju ta ett foto här vet du. Sådär. Kanske eventuellt blir thumbnailen. Vi får se. Klättrar vi upp. Kronk. Kronk. Kan vi slå oss ner här igen. Det är ett gammalt tåg det här. Men det är väldigt praktiskt. I och med det speedset som kontrolleras med de vanliga accelerationsknapparna. Så det är väldigt lätt att köra tåget faktiskt. Det är klart. Och så lock. Och där var det klart. Vad roligt det var kompis. Det var riktigt trevligt det här ärligt talat. Riktigt, riktigt trevligt. Fick vi en skvätt experience här också vet du. Yeah. Fan vad nice. Ja, då vill jag i alla fall tacka dig så jättemycket för att du kollade på den här Trains in World-filmen, kompis. Vi fick inga errors med PZB, turligt nog. Det är ett krångligt system.
Men det är roligt att köra med också. Jag får tacka dig så jättemycket för att du kollade på den här filmen, kompis. Jag vill önska en absolut strålande kanondag idag, kompis. För det är du alltid värd. Jättevälkommen att prenumerera är du också. Och lämna gärna glad tumme upp om du känner för det. Så finns det DeviantArt också om man känner för det. Frostblock7.deviantart.com. Du får det bäst, kompis, och du är bäst. Hej då!